2135 i matte 2a eller matte 2b, matte 2b i CVUX, 2408. Sveriges BNP, eh, bruttonationalprodukt, uppgick till 3495 gånger 10 upphöjt till 12 kronor år 2011. Och vi skulle skriva den talet utan potenser. Det betyder att vi ska flytta kammartecken 12 gånger. Därför är det upphöjt till 12. Nu ska vi titta. 3, 4, 9, 5. Och då har vi flyttat redan tre gånger. då. Kvar är 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kronor. Och B. Hur många miljarder kronor var vi en NP år 2011? Så om ni tittar här nu. Vi har Så har vi miljoner här nu. Det betyder att allting här är miljarder. Så vi har 3495 miljarder, miljarder. kronor. Kom ihåg att 10 upphöjt till 9 är en miljard. Så.